Hejsan allihopa, Simon och Setti. Klara Henry. Hej. Vi är här idag för att promota vår julkalender som vi släpper på Smärket Productions kanal. Och den är bra, så kolla in den och prenumerera på våran Smackit-kanal, för vi förtjänar det. Jag har lagt mycket med dig i detta. Ja. Och det är också vi ska tycka om det. Här har ni första avsnittet och här kan ni klicka om ni vill prenumerera och ta-da, do your thing. Så ses vi varannan dag nu fram till julafton. Hej då. Hej.